No, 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 no. Vinkel höger genom grind, hinder in, är trångt. Bred vinkel vänster. Genom grind, öppen hån och vänster. Omgående vinkel höger. Wee! Över parkering. Vinkel höger, omgående vinkel vänster. Vinkel höger innan container. Vinkel höger hinder inne. Kolla, jag sa ju det. Vinkel vänster. Och vinkel vänster. Vinkel vänster. Vinkel höger. Oops. Vinkel vänster. Håll vänster. Chikan ingång höger. Håll vänster och vinkel vänster. Chikan, håll vänster. Vinkel vänster. Vinkel vänster genom grind, hinder inne. Vinkel höger brett. Genom grind. Öppen hån höger. Omgående vinkel vänster. Under parkering. Vinkel vänster, omgående vinkel höger. Vinkel vänster innan container. Vinkel vänster, hinder inne. Vinkel höger. Vinkel höger. Vinkel höger. Vinkel vänster. Vinkel höger. Håll höger. Chikan ingång vänster. Håll höger och vinkel höger. Chikan ingång höger. Och vinkel höger. Vinkel höger genom grind, hinder inne. Vinkel vänster brett. Genom grind. Öppen hån och vänster. Omgående vinkel höger. Över parkering. Vinkel höger, omgående vinkel vänster. Vinkel höger innan container. Vinkel höger hinder inne. Vinkel vänster.
vinkel vänster. Vinkel vänster. Vinkel höger. Vinkel vänster. Håll vänster chikan ingång höger. Håll vänster och så vinkel vänster. Chikan ingång vänster. Sen rakt i mål.